Rosenbadarna, 8 torsdagar framöver, med start nu. Ja. Göran? Ja. Du måste komma in med samma. Vi har fått ett helvetes problem. Gäller det kyrkan? Nej, det är mycket värre. Kom på stubinen. Du, är faktiskt på väg ut. Kan du inte klara dig på egen hand? Nej, det gäller min framtid. Och eftersom du är min statssekreterare och närmaste man så är det faktiskt ditt jobb att klara upp det här. Ja, jag kommer. Britta? Ja? Har du Dagens Industri för idag här ute? Nej, den lade jag på ditt bord i morse. Jag förstår inte vad den har tagit vägen. Kan det möjligen vara den här? Ja, ja visst ja. Du har inte en halstablett? Nej, tyvärr. Men det har jag. Nej. Nej, tack. Nej, men ta. Ska jag? Ja. Varför det? Det är ju fredag. Du kommer ju direkt ifrån lunchberedningen. Märks det? Nej, men det känns. Jaha, vad är dagens katastrof? Åke ska avgå som justitieminister. Va? Han också? Det är en tredje på 2 år. Och vad har han haft för sig? Ja, vänta här. Du ska få höra. Den dystra stämningen på börsen höll i sig igår med kursfall över hela linjen. Enda undantaget var Kriminenta-aktien som gick upp med 23 kronor. Orsaken var gårdagens regeringsförslag om 0-promillegräns för rattonykterhet. Sedan kriminalvården privatiserades för 7 år sedan av den dåvarande borgerliga regeringen och börsnoterades under namnet Kriminenta AB har lönsamheten höjts betydligt. Nollpromillegränsen väntas nu öka Kriminentas omsättning med inemot 50%. Ja, Kriminenta är en fin affär. Här skulle vi ha köpt aktier, Oskar. Det var precis det Åke gjorde. Va? Men är man justitieminister ska man nog inte ha aktier i kriminalvården. Och det värsta är att han köpte aktierna 2 dagar innan han la proppen om nollpromillegränsen. Det är ju rena insideraffären. Nu har Expressen snokat reda på det här och kör ut hela grejen imorgon. Ture var urförbannad på lunchberedningen och sa att han började bli trött på att vara statsminister. Ja, det här är inte bra för partiet, inte. Vi kanske kan dementera. Vi brukar ju göra det när... Det går inte när Expressen har fått hela historien. Men vad har det här med din framtid att göra, Oskar? Jo, Ture sa att nu får det vara slut med justitieministrar som inte skaffar sig partibok förrän de ser att de har chansen att bli statsråd. Så att nu skulle han utse en med ordentlig förankring i rörelsen, sa han. Och så tittade han på mig när han sa det. Du tror väl inte att... Nej, så galen har han inte blivit än. Vad menar du? Vad menar du? Menar du att jag inte skulle kunna... Jo, missförstå mig inte. Jag menar naturligtvis att... Att det vore förödande ur ren politisk synpunkt. Hur då? Ja, jobbet som justitieminister är ju så förbannat otacksam. Men visst, man ska komma med nya lagar, kräva fler poliser. Det ger ju ingen politisk utdelning jämfört med att höja olika bidrag. Öka skatten för höginkomsttagare. Va? Ja. Förresten är justitiedepartementet ett terrarium. Ett terrarium? Ja, visst, rena ormboet. Det är bara intriger och maktspel.
Intriger och maktspel. Varför kan de inte ägna sig åt politik istället? Ja, det är precis det de gör. Statsministern kan ju inte mena allvar. Du måste stoppa det här, Kenneth. Du är hans statssekreterare och han litar väl på ditt omdöme. Det vore en katastrof med Oscar som justitieminister. Vi har fått vänja oss vid katastrofer på den posten. Därför behöver vi nu en justitieminister som är fläckfri, som har förankring i rörelsen. Och som inte tar några egna initiativ. Just det. Oscar är idealisk, det måste du medge. Han har den rätta bakgrunden. Va? Unga örnar, SSU, facklig ombudsman, lojal riksdagsman. Handlar på Konsum, semestrar med reso, hela köret. Alltså. Men han vet ju ingenting om juridik. Ja, men det är bara en fördel. Ja, den förra visste alldeles för mycket om det. Har du inte märkt förresten att de statsråd som vet minst om sina områden är de bästa? Ja, de är ute och håller tal, inviger saker och ting, låter oss ta besluten. På det viset är Oscar utmärkt. Men hans omdöme klickar. Som när han gick i kyrkomötets procession genom gatorna och åt på en varm korv. Ja. Nej, skulle gott omdöme vara en förutsättning för våra statsråd så skulle väl halva regeringen få avgå. Han är ju så naiv. Ja, han tillhör de där som tror att partiprogrammet är till för att genomföras. Ja, men det är väl bra att åtminstone det finns en i regeringen som tror det. Nej, Ture har nästan bestämt sig för att göra Oscar till justitieminister. Ja, men. Tycker han verkligen så illa om oss? Nej, men ta det inte så. Jag tror att Oscar kan bli en bra justitieminister. Hans passivitet och ovilja att ta ställning, det är just sådana fina egenskaper som behövs i det jobbet. Och så är han fläckfri. Ja, det finns ingenting oroande i Säpos dossier om honom. Inga lagbrott, inget ekonomiskt trassel, inga fruntimmers historier. Nej, han är med andra ord riskfri, ser du. Ja, för din egen del så öppnas ju också nya möjligheter nu när Oscar blir justitieminister. Hur så? Ja, du kan ju inte vara en statssekreterare längre eftersom du måste vara jurist på det jobbet i justitiedepartementet. Men det blir två fina generaldirektörsposter lediga inom de närmaste månaderna. Ja, vilka då? Va? Lantmäteristyrelsen i Gävle, Trafiksäkerhetsverket i Falun. Tack ska du ha. Men jag vill inte flytta vare sig till Gävle eller Falun. Dessutom har jag plikt mot partiet här i Stockholm som jag inte kan svika. Ja, jo visst. Vice ordförande i taxeringsnämnden. Och vad var det? Sekreterare i stadsdelsföreningen. Allt partiarbete är viktigt, Kenneth. Borde du tänka på? Jo, visst. Du kan ju fundera på saken. Det ordnar sig nog, ska vi se. Allt det här är tack för senast från Kenneth. För att jag snuvade honom på ordförandeposten i Laboremus när vi låg i Uppsala. Tror. Jag vet. Och en slump fick jag reda på att han var muffare i gymnasiet i Mjölby. Och det lät jag folk få reda på ett diskret sätt. Så nu, på så vis vann jag ordförandevalet. Det har Kenneth aldrig kunnat glömma. Så nu ska jag straffas genom att göras till generaldirektör. Ja, men det var fint att bli generaldirektör. Hög lön och tjänstevilla och allting. Men jag känner många som skulle bli jätteglada om de blev generaldirektörer. Det visar bara att du har hamnat i dåligt sällskap. Tack ska du ha. Och du, välkommen i det dåliga sällskapet. Kaffe, kaffe. Tack för maten du, det var faktiskt ganska gott. Ja, det var ingenting. Du, jag tar kaffet här för jag måste jobba sen. Ja. Inte ens börja på predikan än och det är ju tredje advent på söndag så det blir nog rätt mycket folk som omväxling. Säker. Är det gammalt kaffet? Nej, det är alldeles nybryggt. Tack. Varsågod. Har det hänt något kul idag? Ja, det är faktiskt. Jag först var det ju sammanträde i byggnadsnämnden men sen hade jag två jordfästningar. Och kan du tänka dig, det ena liket var Rutger Adelsstjärna. Moderaten som förde kampanjen mot mig. Ja. Kyrkohedervalet 4 år sedan. Jag ska säga att det var en ren njutning att få lägga 3 skovlar mull på honom. Ja, det kan jag tänka mig. Och predikan tredje advent, vad ska den handla om? Vad man nu därutöver söker hos förvaltare är att denna må befinnas vara trogen. Första Korintsebrevet. 4:e kapitlet, 2:a versen. Du, apropå sånt.
Hur ska det nu bli med katapulttaburetten? Är det någon självmordskandidat som frivilligt anmäler sig till att bli justitieminister? Ja, inte frivilligt, men jag har övertalat Ture att sätta Oscar Karlsson på det jobbet. Är du inte klok? Har du tappat allt om det med nu? Jag menar, då blir det ju slut med all progressiv lagstiftning. Karl kan ju inte stava till socialist. Nej, det är möjligt, men vi behöver någon med förankring i rörelsen den här gången. Och det har ju verkligen Oscar. Han är kanske inte så ambitiös, men han är lojal och snäll. Saktmodig är väl ordet du skulle använda om du jordfäste honom. Saliga är och det är saktmodiga att du det skola besitta jorden. Men du, inte visste jag att det var Oscar Karlsson han syftade på. Ja, det var det nog, ska vi se. Om Oskar blir justitieminister så åker Göran Persson ut ur kanslihuset. Gör han? Ja visst, han kan inte följa med till justitie för han är inte jurist och så blir vi av med honom. Fint va? Bra, Kenneth. Men det var på tiden du. Glömmer aldrig hans intriger mot dig när vi låg i Uppsala. Nej. Du Kenneth. Ja. Apropå det där. Du har inte hört vem som blir biskop i Härnösand, inte? Nej. Oskar. Han drar det där ärendet i långbänk som vanligt. Den här gången måste det ju bli en kvinna, eller hur? Ja, visst älskling. Detta tycker jag också. Men herregud, du känner ju Oskar. Ha? Han är ju så konservativ. Ja, han passar verkligen i regeringen. Men jag menar, om han nu går över till justitie så får ju du se till att den nya civilministern blir en som begriper att det är dags för en kvinnlig biskop nu. Ja, ja, jag ska göra vad jag kan. Ja, jag vill ha resultat, Kenneth. Glöm inte det. Nej. Nej du, nu ska jag jobba. Sen när du har diskat klart kan du då springa ner och köpa en ask Bellmans gäståt. Men det här är den sista slut. Självklart. Hej! Hej, är jag ledig? Nej, det är han väl aldrig, stackaren. Han har ett litet eldsicke. Just nu har statsministern på tråd. När han låg på nu så kan du gå in. Hej! Hej. Ture ringde just. Han vill att jag ska bli justitieminister. Jaha. Ja, vad sa du? Ja, jag sa som det är. Att jag helst vill slippa. Fast det är klart att om partiet kallar så får jag ta på mig bördan. Det har jag alltid gjort. Ja, din offervilja är beundransvärd, Oskar. Men det får väl finnas gränser. Posten som justitieminister är en politisk återvändsgränd. Se på dem som har haft den på senare år. Hur snabbt de har hamnat ute i kylan någonstans som landshövding eller generaldirektör. Jag tycker du är värd ett bättre öde än så, Oskar, efter alla dina år i partiets tjänst. Men du kanske vill bli landshövding. Nej, nej, tok heller. Nej, jag har inga sådana ambitioner. Jag nöjer mig med att sitta i regeringen. Men helst inte som justitieminister. Nej, inte om jag kan slippa. Men Ture vädjar till min lojalitet och du vet hur jag är. Du vet hur svårt jag har att säga nej då. Ja, du har alltid haft svårt att säga nej, Oskar. Men det är väl så man hamnar i regeringen. Säger du det? Det har jag aldrig tänkt på. Du, på tal om att tänka på så måste vi nu tänka på att utse en biskop i Härnösand. Nej, varför det? Varför det? Du ska på regeringsmötet nästa vecka. Ja, men kan vi inte skjuta på den saken? Det är en sån knepig fråga. Ibland är det klokare att inte göra något än att göra något. Så sant som det är sagt, Oskar, det är därför du anses så klok. Men nu har vi skjutit upp det här två gånger. Nu måste vi komma till skott. Jaha, okej. Okay. Ja, vilka var vi hade att välja på nu igen? Vi har Alvar Jansson, domprost i Härnösand. Så har vi Christer Stenius, teologidocent i Uppsala och specialist på den heliga anden. Ja, men var det inte någon sorts problem med de där två? Jo. Jansson betraktas som extremist inom kyrkan. Extremist? På vilket sätt då? Han tror på Gud. Hur ska inte biskopar göra det? Ja, inom vissa gränser möjligen. Men ärkebiskopen är bekymrad. Jag träffade honom på operabaren igår och han sa att Jansson skulle bli en besvärlig biskop. Alltså, på vilket sätt då? Ja, han är en sån här som vill att kyrkan ska ta ställning i massa frågor. Han vill ha ökad u-hjälp. Han vill sälja Svenska kyrkans aktier och ge pengarna till hedamissionen. Han är pacifist och det strider enligt ärkebiskopen mot kyrkans urgamla traditioner. Och sen mot förföljelse och förtryck i Afrika. Det är vi också. Ja, men han är emot det även när det praktiseras av svarta regimen där nere. Alltså, han är rasist då? Ja,
Ja, då får du väl bli sten just då. Ja, det är problem med honom också. Fast det omvända, så att säga. Det omvända? Ja, han tror inte på Gud. Ja, men det är väl inget problem. Det är många i partistyrelsen som inte tror på socialismen heller, men det går bra ändå. Ja, men ärkebiskopen menar att han får problem med den religiösa falangen inom kyrkan. Om det blir en biskop till som inte är troende. Men de religiösa är väl en minoritet? Ja, men de kan väl inte negligeras helt. Han hade haft ett helsike med dem, sa han. Sist då när han gick med på vårt krav att flytta Marie Bebålse idag så att den alltid inträffar på en lördag. Jaså? Ja. Varför det? Därför att den hör ihop med julen, sa han. Så den går inte att flytta. Aha. Gör den? Ja. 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 Hur gör vi då? Hittar en tredje kandidat? Kan regeringen utse vem den vill? Ja. Behöver inte vara någon som domkapitlet har föreslagit. Bäst vore någon från partiet. Ja, det behövs fler socialdemokratiska biskopar, tycker jag. Mm. Partikamrater innanför altarringen, det är en vacker syn. Ja, varför inte en kvinna? Förbannat bra. Det kommer kvinnoförbundet att gilla. Ja, för att tala om Ture. Jämställdhet är ju en av hans käpphästar den här månaden. Och broderskap. Mm, hon kommer att prisa och lova både dig och Ture. Apropå Ture och broderskap. Mm. Kenneth Ågrens fru. Mm. Hon är både kyrkoherde och vice ordförande i broderskap. Mm. Varför gör vi inte henne till biskop i Härnösand? Oskar, du är ett geni. Nej, sa du väl i. Hon skulle bli landets första kvinnliga biskop och en av de yngsta någonsin. Herregud, Oskar, en sån utnämning ger ju politiska poäng. Va? Hon är karriärsugen till tusen, hon skulle inte säga nej. Ja, men skulle det inte se ut som svågepolitik då? Om vi tar henne. Svågepolitik? Ja, och förresten, Kenneth vill nog inte gärna ha sin fru i Härnösand. Han sätter nog stopp för det. Det kan han inte. Inte? Om hon får reda på att hon är påtänkt till en biskopstol i Härnösand hade Kenneth en chans. Här regerar Kenneth statsminister, men hemma är det hon som regerar honom. Oj! Det var förresten hon som omvände honom. Är Kenneth religiös? Det hade jag ingen aning om. Nej, hon omvände honom till socialdemokratin. Men det kan väl smälla lika högt? Ja, det... Ja... Och vad svågerpolitiken anbelangar så tror jag att vi kan ta ganska lugnt på den saken. Oppositionen kommer inte att klaga. De har vant sig vid det här laget. Men pressen, vad ska de säga? Vi kan ju inte gärna hemligstämpla en biskopsutnämning. Nej, vi följer väl vår vanliga policy mot pressen. Total öppenhet om sånt som de ändå lätt kan ta reda på. Och vilken tidning skulle våga kritisera utnämnandet av en kvinnlig biskop? Ja. Om hon så var gift med djävulen själv. Ja. Ja, men kyrkan då? Vad kommer man att säga där? Alternativen är ju sådana att man nog sväljer kvinna som biskop för att slippa de andra två. Kvinnor börjar faktiskt bli riktigt populära i kyrkan, Oskar. Nej. Finns till och med en del präster som har hållit förbön för det lokala damfotbollslaget inför viktiga matcher. Läser jag kyrkans tidning? Det var kallt. Ja. Ja. Lillemo kanske vore en lösning. Ja. Ja. Men låt oss inte förhasta oss. Jag måste tala med Ture först då. Självklart. Ja. Och om Kenneth ska flytta med till Härnösand så måste vi hitta ett bra jobb åt honom där och det blir nog inte lätt. Landshövdingsposten är väl inte ledig på flera år? Han kan väl få bli generaldirektör? Var då? Ja, Lantmäteristyrelsen eller Trafiksäkerhetsverket. De är lediga snart, har jag hört. Ja, men de ligger ju inte här nu sant. Han kan väl pendla? Ja. Annars kanske vi kan flytta något av dem dit. Nej, det går inte. Verk kan bara flyttas från Stockholm. Inte. Ja, vad gör vi då? Det får bli ett senare problem. Låt mig sondera med Kenneth först så får vi se. Va? Och du? Mm. Den här idén med Lillemor Ågren som biskop, den kan vi väl hålla för oss själva så länge, va? Självklart. Jag brukar kunna behålla idéer för mig själv. Ja, du är känd för det, Oskar. Ja, kom in. Bra. Hej, har du funderat färdigt ännu? Vilket vill du ha? Lantmäteristyrelsen eller Trafiksäkerhetsverket? Ja, uppriktigt sagt så vill jag inte ha något av dem. Jag vill vara kvar här i kanslihuset. Jo, men Oskars efterträdare i civildepartementet vill ta med sin egen man som statssekreterare. Så. Vem är efterträdaren?
Jag kan inget säga ännu. Men jag är ledsen, det kommer inte att bli någon statssekreterartjänst ledig för dig. Du måste lära dig av Oskar att ställa upp när partiet kallar. Och just nu kallar det till Gävle eller Falun. Och honom till justitieministerposten. Men han vill ju inte ha den. Nej, men han ställer upp lojalt. Det borde du också göra. Vi har inget annat att erbjuda dig just nu. Du har aldrig gillat mig, va? Inte sen du förlorade ordförandevalet i Laboremus, så nu ska du ha bort mig, inte så? Snälla du, man får aldrig låta personliga känslor komma in i bilden. Det som är bäst för partiet och därmed för landet, det är det enda rättesnöret. Och nu är det bäst för landet att jag hamnar i Gävle eller Falun. Inte bara för landet, utan för Gävle eller Falun också. Vi skulle behöva fler generaldirektörer av din kaliber. Hörde, det var ett annan sak jag ville ta upp med när vi ändå pratar. Visst. Oskar har fått problem med en biskopsutnämning i Härnösand. De som är föreslagna är hopplösa bägge två. Den ena tror på Gud och den andra tror inte på Gud. Och ärkebiskopen vill inte ha någon av dem. Nej, men varför tar du upp det med mig? Det får ni väl klara själva på civilen. Ja, jo. Jag vill bara informera dig. Oskar har nämligen kommit på en bra lösning på problemet. Och eftersom du är berörd så tänkte jag att du kanske var intresserad. Berörd? Ja, han tänker skippa båda två och har bestämt sig för en tredje kandidat. Jaha. Och? Han tänker utnämna din lillemor till landets första kvinnliga biskop i Härnösand. Vad i helvete säger du? Aldrig i livet. Ja, du hörde vad han sa. Han har bestämt sig. Jag ska ringa lillemor nu och berätta den glada nyheten. Jag är inte glad för hennes skull. Du kunde ju flytta med och pendla till lantmäteristyrelsen i Gävle. Det är inte så långt, tror jag. Du, din jävel. Det är naturligtvis ditt påhitt här för att jag gör Oskar till justitie. Jag menar för att Ture gör det så att du blir utan jobb i Stockholm. Men snälla, Kenneth. Du får väl aldrig låta personliga känslor komma in i bilden. Det som är bäst för landet är rättesnöret. Var inte så det var? Ska jag ringa lillemor om du ursäktar? Vänta lite. Det är väl inte så bråttom. Vi kanske kan hitta en kompromiss. Ja, kanske det. Morgon. Vad bra att du kom. Kan du tänka dig att Ture ringde nu och sa att han hade ändrat sig? Jaså, vadå? Jag blir inte justitieminister. Han tar ett opolitiskt hovrättsråd från Jönköping istället. Ja, så säger du det. Du verkar inte ett dugg överraskad. Men är det inte konstigt, va? Jag undrar vad som har hänt egentligen. Spelar väl ingen roll. Huvudsaken är väl att du har sluppat bli justitieminister. Ja, men nog är det väl konstigt. Att han bara ändrar sig på det där viset. Har ju Ture alltid varit bra på. Du vet vad han brukar säga. Man har en åsikt tills dess att man skaffar sig en ny. Jo, det är klart. Han har ju rätt. Man måste vara flexibel i politiken och inte binda upp sig. Den bästa politiken är att inte ha någon politik, tycker jag. Ja, jag vet att du tycker det, Oskar. Du, en annan sak. Ja, det här med Lillemor Ågren som biskop i Härnösand. Ja? Ja, jag funderar på det. Jag tror inte att det är så bra idé i alla fall. Inte? Varför inte? Är det inte lite väl radikalt med att utnämna en kvinna till biskop? Radikalt, Göran. Ett ord som alltid har haft en väldigt fin klang inom partiet. Ja, men det stöter bort en massa väljare. Ja, vet. Och man måste respektera väljarnas uppfattning också. Just det. Och dessutom är det inte vår sak att bryta ny mark inom kyrkan med kvinnliga biskopar och sånt. Herregud, initiativet till sånt ska ju komma från kyrkan själv. Men det gör du ju aldrig. Nej, och det ska vi vara glada för. Annars skulle vi vara tvungna att ta ställning. Ja, men vem ska vi då ta till biskop? När nu lillemor är struken. Ja, det får bli Stenius. Men han är ju religiös. Nej, det var den andra. Stenius är ju specialisten på den heliga ande. Men du sa att ärkebiskopen inte vill ha Stenius. Nej, han kan väl inte bli bönhörd jämt. Det blir ett kors som ärkebiskopen får bära. Förutom guldkorset på magen. Amen. Amen.